Axel Gård, Humlesjö, här står du. Du är länken mellan tittare och studio här. Det har precis varit utfrågning med Maud Olofsson. Precis. Svettigt, hur är stämningen? Det är, stämningen är bra. Det är, folk verkar lite splittrade mellan Idol, fotboll och Maud Olofsson. Men det verkar ha gått bra för Sverige. Zlatan gjorde mål efter 7 minuter. Okej, okej. Men om vi håller oss till, till Maud Olofsson. Fick hon in några bra rökare i krysset? Första delen var ju...